4, 3, 2, 1, kör! Norta svält höger 6 över litet krön 120. Så har vi höger 3 minus över krön 60. Sen är det krön till vänster 3. Krön till vänster 3 är 40. Sen är det krön i vänster 4 plus ny för vänster 3 minus i vägskäl. Räcke in och 150. Vänster 4 i vägskäl 80. Sen är höger 5, 30. Ja, så är vänster 4 minus 40. Sen är varning höger 2, halvlång under krön. Vänster 2, 30. Vänster 2, 30 här. Sen är höger 4, 40. Sen är vänster 2 minus. Ja, vänster 2 minus här. Till höger 4 plus 80. Sen är det lyft 108. Sen är det vänster 4 plus över krön, nu är 43 minus över krön 50. Sen har vi varning höger 2 över krön 3, en lucka. Här framme, ja. Vänster 6, 80. Höger 6 över krön 40. Till vänster 4 plus över krön 50. Så har vi höger 3, halvlång ny på något. Till vänster 5 över krön 30. Sen är det höger 3 plus 40. Höger 6 över krön 60. Vänster 6 halvlång öppna över krön 80. Så har vi vänster 6 100. Så har vi då vänster 2 över krön hinder in och i höger 2 plus 30. Då har vi här. Vänster 2 över krön hinder in och i höger 2 plus 30. Sen är det vänster 3 minus. Vänster 3 minus har 60. Sen är det vänster 3 minus öppna över krön 40. Vänster 3 plus halvlång 60. Sen är det höger 3 minus 80. Höger 3 minus 80 här. Sen är det krön 50. Varning krön till höger 2 minus i vägskäl. Hinder in och 120. Ja, vänster 3 över krön 50. Vänster 3 över krön 50. Så har vi höger 3 plus halvlång 50. I vänster 4 efter denne. Vänster 4 40, sen är höger 4 plus 50, höger 4 över litet krön 60. Sen är vänster 4 plus öppnar över krön. Till vänster 4 minus 60. Sen är vänster 4 plus 80. Så har vi höger 5 minus över krön, mål 60. Sen är det vänster 6 över krön 80, stopp. Härligt. Tog du den? Wow! Woho!